Jag heter Anneli Löv. Jag jobbar som utbildningschef för ett företag som heter Medlearn och vi jobbar med vård- och omsorgsutbildning. Och det viktigaste för mig med det här det är att man att branscherna sätts ner och funderar på vad är det vi behöver och signalera det till oss utbildningsanordnare så vi kan ge den kompetens som behövs. Jag tror att man är ganska fast i gamla tankar om att det finns bara vissa program och det finns bara vissa kurser utan det kan faktiskt skapas nya saker också utifrån det behov som finns. Så det tycker jag är viktigt och vi har ganska många nyanlända i våra utbildningar och där tror jag att ett språkutvecklande arbetssätt överlag både i utbildning och ute i verksamhet behövs.